Åsa Ingrosso kan inte se längre, nekas operation, typ blind. Hon ser dubbelt, har blivit slögd och får inte köra bilaga. Nu bryter Åsa Ingrosso tystnaden om hälsotillståndet. När jag går med hundarna har jag 4 små juveler runt fötterna, skriver hon på Instagram. Åsa Ingrosso blev ett känt ansikte för svenska folket när hon blev tillsammans med Emilio Ingrosso för 12 år sedan. Parets tid tillsammans känns dock betydligt längre enligt henne själv, något hon berättade när hon pratade med henne i våras. 12 år, fast det känns som 28, typ. På frågan om Emilio var rädd för något otippat sa hon då ett litet roligt avslöjande om sin man. Han är livrädd för höga höjder och när det stormar åskar, vilket det kan göra något alldeles hysteriskt på Mallorca. Ibland, när det kommer oväder som man inte haft koll på, måste man snabbt upp på terrassen och plocka in grejer. Då är han inte så tuff, det vill han nog helst slippa. Åsa Ingrosso dolt sig lögd, får inte opereras. På Instagram kan följarna se Emilio och Åsas flådiga liv i Spanien, men nu avslöjar Åsa att allt inte bara är frid och fröjd. Hon har nämligen jobbiga problem med sina ögon och hon får inte alls den hjälp hon vill ha. Nu har jag gått med glasögon utan kontaktlinser sedan igår före kväll ska jag till en ögonspecialist här. Jag har väntat länge på den här tiden och nu ska jag göra en riktig utredning på mina idiotiögon som inte alls vill det jag vill. Jag är närsynt med -5,0 på båda ögonen. Typ blind, sen har jag blivit ålderssynt så det gjorde ju det hela mycket roligare. Sen har jag astigmatism och för 2 år sedan blev jag även plötsligt dolt slögd. Det sista gör mig på riktigt deprimerad. Jag har inte kört bil på nästan 2 år för det är dubbla bilar överallt. Skyltarna har dubbel text. När jag går med hundarna har jag 4 små juveler runt fötterna. Det är värst på morgonen och sen vänjer sig ögonen lite mer under dagen, skriver hon på Instagram. Kan inte köra bil, nekas operation. Hon skriver vidare hur synproblemen gör saker och ting omständigt i hennes vardag. Hon får till exempel inte köra bil och hon lider ofta av huvudvärk. Jag har idag en lins på vänster öga som ser på långt håll. På höger har jag en lins som ser på nära håll. Sjukt bökigt att vänja sig vid men efter MKT huvudvärk, sjösjuka och jävlar anamma så gick det. Det fungerar men är allt annat än bra. Som att inte kunna köra biltex. Jag har varit på MMIR 2 gånger och trodde länge att det skulle gå att operera men har fått nej båda gångerna. Så ikväll hoppas jag få ett annat besked. Det här är så jobbigt och något som verkligen påverkar mitt liv negativt. Att kunna se ordentligt är verkligen en fantastisk gåva. Så nu äter jag bulle, dricker kaffe, fixar håret och tänker att det här kommer lösa sig ikväll nu. Visst. Något måste de ju kunna göra. Punkt.